pappa han älskar öl, men man fick inte köpa öl i affärer då, i speceriaffärer, för det var starkt sprit. Ja. Starka öl. Och det fick jag alltid gå som barn och hämta en källare där, eller som köpa i en källarlokal där. Och så kom jag hem med öl och min, både pappa och jag drack öl. En gång var jag så yr så jag var nästan redlös. Nej men, hur gammal var du då? Ja, vad kunde jag vara? 6-7 år kunde jag vara. Det drack jag öl. Ja, men inte längre. Nej, nu tycker jag inte om det.